Hej på er vänner, Fredrik här, ny video. Och i den här videon så tänkte jag tillsammans med er göra en setup för Rovi-sensorn. Measure your world with Rovi-sensor. Och tillsammans så gör vi som sagt då, en setup då. Vi laddar hem appen till telefonen. Vi kollar hur den fungerar appen. Vi mäter precis som det står där. Temperatur, luftfuktigheten, lufttryck och rörelse. Det är alltså 4 mätvärden i en sensor då. Ja, är ni intresserade? Ja, men då så. Då kör vi. Häng på. Ja, här ser ni. Jag har lagt ut 4 puckar. Rovi-sensorer. Och vi kan ju ha hur många som helst kopplat till appen. Där vi har dem placerade i på olika ställen då. Och olika ställen, ja, det är egentligen bara fantasin som sätter gränser. Jag tycker det är väldigt fiffigt att ha en i krypgrunden till sitt hus till exempel och alltid ha koll på luftfuktighet och temperatur nere i krypgrunden. Bastun, växthus, vi kan se luftfuktigheten då och temperatur. Som sagt var, det är egentligen bara fantasin som sätter gränser till de här Rovi-sensorerna då. Och det mäter ju då precis temperatur, luftfuktighet och lufttrycket och rörelse också. Så att vi ska ta och börja här nu att öppna den här och sen så kommer vi att göra en setup då. Och jag kommer visa steg för steg. Så vi tar den här, vi tar bort så vi har en och här. Så har vi då själva Quick Start Guiden. Och det står på engelska då. Remove the plastic strip sticking out of the device. Okej. Och det är ju för att sätta igång den med batteriet då. Och det medföljer ju batteri i den här. Ja, vi öppnar den. Så. Här har vi Rovi-sensorn. Och precis som det står i Quick Start Guiden där. Så har vi en liten plastremsa här. Vi rycker bort den. Så. Så enkelt är den. Nu är den live och vi kan då göra den setupen med telefonen. Och det vi behöver göra nu i nästa steg det är att gå ut på Google Play för Android-telefoner och hämta upp Rovi Station-appen. Och för iPhone då så är det ju App Store. Och appen heter Rovi Station. Så det gör jag nu. Nästa steg. Då så. Då har jag hämtat hem appen. Och jag har precis nu öppnat appen. Och då ser det ut så här då. Inga sensorer har lagts till. Tryck här för att lägga till sensorer. Ja, då trycker vi där då. Kommer upp där. Lägg till en ny sensor. Ja, den kom upp automatiskt. Då blåtanden känner av direkt. Ja, då är sensorn live och vi kan direkt läsa av våra värden då. Som ni ser, 21 grader nästan i vårt rum här och under där ser ni luftfuktighet, lufttryck och rörelse. Och längst upp till höger ser ni som ett kugghjul. Jag trycker på den och kommer in i inställningar. Och här som ni ser kan vi ju byta bakgrundsbild och det kan ju vara passande att ha en bakgrundsbild som representerar mätvärdet. Ja, jag går tillbaka nu och längst upp till vänster ser ni 3 sträckade linjer. Jag trycker där och får upp en meny, lägg till en ny sensor. Och här kan vi då lägga in hur många sensorer vi vill ha då, som representerar olika platser och ställen som sensorerna skickar data ifrån. Då. Och enklare så här blir det inte. Ja, så där mina vänner, då var setupen klar. Visst var det enkelt. Ja, lycka till nu och läs av era temperaturer, luftfuktighet, rörelse och lufttryck. 4 i en sensorn då. Lycka till! Ha det gott! Hej då!